Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom diskret funktion. Det sista i den här Playlistan då. Eh, jo, diskret funktion handlar mest om när vi kan inte dela upp vad vi vill till exempel jag ska eh, köpa biljetter så jag kan inte dela upp biljetter. Det kostar kanske inte exakt men de biljetterna som jag ska köpa jag kan inte köpa en halv biljett. Eller om jag ska välja spelare till min, mitt lag så jag kan inte ha halva människa om man ser så. Då pratar vi om diskret funktion. Men om vi kan dela upp den så kan vi kan vi till exempel Eh, kontinuerlig istället så motsatsen till diskret är jag kontinuerlig. Vi ska titta på några exempel här, du vet redan kanske i svaret där. Men vi ska titta varför en bilshastighet v kilometer i timmen då du övning kör så vi pratar om antingen tiden här Tiden Tiden aldrig heltal om man säger så. Du har stannat redan, då fortsätter tiden. Okay? Även, vi pratar också om kilometer i timmen där, det är inte exakt kilometer, det kan vara 0.0001 eller så. Så det är inte diskret i den. B. Kostnaden 1000 kronor då du köper X tortor. Ja, du kan inte köpa en halv torta det är därför att den här är diskret. Eh, vikten 1 eh, kilogram av x liter vatten. Ja. Även om du säger att du har en liter mått, det är inte exakt. Du kan inte eh, vara exakt att det är en liter mått. Eh, och sen streckan s meter som ljuset hinner på Tiden, 10 sekunder, så det är ju också. Pratar vi om tiden, tiden är kontinu kontinuerlig. Det var på engelska, kontinuerlig. Så det är bara den som är i B som är diskret då. funktion. Alla är kontinuerliga. Så är det. Det är den om diskret funktion. När du är, är klar med den här så går du till 169 sidan då, 2210 och 2211, det är inte så stor del av kursen den här. Men det är viktigt att veta också vad det är diskret, vad det är kontinuerligt, särskilt om, det, om du ska fortsätta läsa matematik antingen i högskolan eller på gymnasiet då, eller på Komvux. Om du ska läsa matte 4 till exempel. Apropos det så även den här två här som jag har skrivit här. De är fördjupningsområde. Om du vill bekanta dig om detta så gör du det. Särskilt om, som också, om du ska läsa mer. Annars går du till sammanfattning och kolla vad du har missat eller om du vill bekanta dig mer om de andra. Den här är väldigt långt kapitel. Eh, så, och sen efter det så tar du blandade uppgifter eh, sidan 177 till 182. Sen går du till nouguppgifter och sen test 2A och sen test 2B. Som sagt test 2 är utan miniräknare så försök att göra det utan miniräknare. Och sen är det klart med kapitel 2 och vi ses till nästa kapitel, kapitel 3. Ha det så bra, ha en bra dag, Hej då!